Hej! Nu befinner vi oss på min hemmaort Sälen. Och här ska vi lära oss att hoppa lite med snowboard. Det roligaste som finns med snowboard, det är att hoppa i hopp. Och jag ska lära er att ta er över ett hopp på ett säkert sätt. Innan du testar ett nytt hopp så ska du gå och kolla landningen och kolla hur långt platån är så du vet hur mycket fart du behöver så du kommer över. Och det är jag förberett nu. Nu kör vi på här. För att undvika framåt och bakåtvikt så får du hålla dig centrerad ovanför brädan hela tiden. Inte luta dig bakåt eller framåt när du är på väg in mot hoppet. Om du vinglar i luften, det gör ju alla i början. Men det är bara att nöta på, fortsätt hoppa, upp, hoppa, upp, hoppa. Till slut sitter det där. När man åker mot hoppet så tittar man ju först på kicken och vart den slutar och allting. Och så fort du har lämnat kicken, då ska du titta på landningen, vart du ska landa någonstans. Sen när du har kommit ut i luften och ser landningen så ska du göra dig beredd på att landa då. Och tipset kan vara att du inbillar dig att dina ben är som ett par stötdämpare liksom. Så när du landar så ska de liksom sjunka ihop lite. Du ska göra fallet, du ska landa så mjukt som möjligt.